Nyligen greps Thinkpinks vd Bella Nilsson tillsammans med två andra för grovt miljöbrott och penningtvätt. Det så kallade återvinningsföretaget NMT Thinkpink påstår att det källsorterar avfall. Men egentligen dumpas det på gigantiska soptippar runt om på den svenska landsbygden. Det luktar illa, att det bullrar, att det var svårt att andas. Det har lurat både sina kunder och myndigheter under flera år. Det här är en ren och skär bluff, ingenting annat. Vi kan nu avslöja det hälsofarliga företagets systematiska fusk, lögner och grova brottslighet. Bella kallar sig för The Queen of Trash, jämför sig med Alfred Nobel och syns ofta i bolagets marknadsföring. Hon har mottagit Gazellpriset av Dagens Industri för arbetet med Thinkpink, inte bara en, utan två gånger. Thinkpinks affärsidé går ut på att ge ut avfallssäckar som kunderna själva fyller med sopor. Säckarna hämtas sen av Thinkpink som lovar att sortera och återvinna materialet. De tar även emot miljöfarligt avfall. Men i verkligheten händer något annat. Thinkpink fraktar soporna till mindre orter runt om i landet. Där blir det liggande i stora högar. Hur ska vi sortera det här? Det är plast blandat med trä och jag vet inte. Lera, trä, gips. På det här området, hela det här området, så hade NMT Thinkpink skickat sitt byggavfall, ungefär 30 000 ton sopor, som nu hamnat på andra anläggningar liknande den här runt om i Sverige. Kringblåsande skräp, buller och damm plågar grannarna och ger upphov till hälsoproblem. På flera platser har de övergivna soporna självantätt och giftig rök har då spritt sig i närområdet. Hundratals anmälningar ska ha lämnats in mot soptipparna. Thinkpink profilerar sig som ett ansvarstagande och miljövänligt företag. På bolagets hemsida påstår det att det uppfyller alla kraven i svensk miljölagstiftning. Bella Nilssons företag vänder sig främst till gamla bruksorter med hög arbetslöshet. Genom att erbjuda pressade kommuner arbetstillfällen säkrar man tillstånd för att öppna sina anläggningar. Med namn som miljö och återvinning på sina anläggningar vilseleder man kommunerna tro att man sysslar med miljöriktig sortering och återvinning. Men efter en tid faller kulisserna. Thinkpink har i nuläget minst 6 anläggningar i Mellansverige där man dumpar avfall. I Skultuna låg osorterat avfall där hushållssopor, bajsblöjor, däck och gamla kläder samsats med byggavfall som gips, trä och jord. Vi har ju haft jättemycket klagomål och jag har full förståelse för det. Dels har det varit klagomål utifrån att det ser väldigt illa ut. Alltså att det luktar illa, att det bullrar. Andra sådana var ju att efter branden så fick vi in mycket klagomål om att man upplevde att det var svårt att andas. Mycket av den typen av klagomål. Det har även funnits en viss oro för hur blir det med vattenkvaliteten. Sen våren 2019 så gjorde vi en drönaröverflygning. Vi konstaterade att det ligger ungefär 23 000 ton där ute. Och då förelade vi dem om införselförbud och en del andra skyddsåtgärder. Alltså, det finns vissa såna här enligt mig fundamentala brister i den här lagstiftningen. En är att du har en så kallad treårsgräns. Att du får förvara avfall i max 3 år. Men det finns ingenting som säger att om du har förvarat avfall på plats A i 3 år och sen flyttar det till plats B, då börjar klockan om. Okay. Så att krass är det så att du kan ha avfall som cirkulerar i liksom 3, 6, 9, 12 år utan att någon behöver göra någonting med det. Man kan bara flytta högarna allt eftersom. Efter tillsägningar från kommunen tvingades Thinkpink att flytta det mesta av avfallet i Skultuna till andra platser i landet. Då lägger man istället ut soptipparna på entreprenad.
ThinkPink anlitar BS Consulting som ska öppna anläggningarna och stå för alla kontakter med de lokala myndigheterna. Bakom BS Consulting står Robert Silvesten, tidigare grovt kriminell. Han skiftar namn regelbundet, uppger falska personuppgifter och bolagsnamn i kontakt med myndigheter och är skriven utomlands. BS Consulting ägs i sin tur av ett moderbolag i Malaga. En av de platserna som Robert öppnat ligger i Röfors i Laxå kommun. Vi besökte byn där lokalbefolkningen slåss för att få bort anläggningen. Allihopa skiter fullständigt i oss som bor här. Det är ju liksom, vi är 200 människor som bor i den här byn och har fått hela våra liv förstörda egentligen i det här. Där vi kan inte sitta ute på eftermiddagarna och kvällar och så här. Och det flyger stora dammmål. Vi vet inte vad det här innehåller som flyger över oss. Och finns det asbest i de här högarna här bakom till exempel? Om man tittar på NMTs affärsidé, det är att ta emot det här osorterade byggavfallet på byggen och renoveringar och rivningar i Stockholmsområdet. Det är ju liksom där inkomsten ligger. Sen handlar det om att få ner så mycket kostnader som möjligt. Men ändå kör man det materialet hit ut 25 mil. Så att, och vi frågar oss ju här ute i landsbygden, varför ska det köras hit ut och läggas på hög, avfallet? Varför tar man inte hand om det närmare källan? Det är bara att titta i högen här bakom. Hur sorterar du ut till exempel gips ur det här materialet? Det går inte. Så att det här är en ren och skär bluff, ingenting annat. Det handlar om att få in de här 1000 kronor tonnet eller vad det handlar om i Stockholm och sen ha så lite kostnader som möjligt. Jag kom hem en dag och fick syn på, precis på andra sidan av huset, så hade det kommit upp en säkert 2-3 lastbilslass med blandat det mesta. Det var ju hus och sopor, det var allt möjligt. Det började ju sakta men säkert komma in mer och mer material. Det kom hit maskiner, det började köras och väsnas och det, ja. Sen var det ju karusellen igång, kaos. Han lever omgiven av soptippen. Hans största intresse är äldre bilar och han letade länge innan han hittade en fastighet med ett tillräckligt stort garage. Men från den stunden han då hade hittat sitt drömhus har hans liv förvandlats till en mardröm. Så här är min dörr in, mitt sovrumsfönster och här kör de i verksamheten. Jag är själv... mätta upp ungefär vad det är för decibel när det är i full gång. Och de har ju en snökanon där som står sprutar vatten och det är jag mätt upp till en lite drygt 85 decibel på min gård och en 60 någonting decibel inomhus. Så det är ju helt klart ett fruktansvärt oväsen. Och det är ju, och sen är det ju hälsa också. Vad får jag i mig när jag går här? När jag går här bland högarna. Eller går här och det dammar och det är allt möjligt. Man vet inte vad det är. Nej, så det har blivit fruktansvärt. Så det är från att jag köpte drömhuset precis som jag var ute efter till att det har blivit så här. God morgon. Nu är det dags att åka till jobbet. Åh, vad skönt. Svensk sommar och... fågelkvitter. Men historien tar inte slut här. ThinkPinks senaste anläggning öppnade i Österby nu under sommaren. Bella Nilssons 81-åriga styrpappa fick stå som målvakt på anläggningen. Bara efter några månader har man även i Österby fått skarp kritik för misskötsel och brister.
I ansökan står det exempelvis att man ska kontrollera allt avfall innan inkörning och att avfallet ska sorteras. I verkligheten har lastbilarna åkt rakt in och dumpat allt sitt innehåll i en stor hög. Man har också ljugit upprepade gånger i kontakt med myndigheter. Nu senast misstänks de även för att försöka hindra och försvåra kommunens miljökontroller av verksamheten. Det är här verkligheten in i Kappos. Dagen innan vi skulle konfrontera Bella Nilsson och Think Pink grips hon av insatsstyrkan. Hon hittas i ett förråd där hon hade gömt sig och grips tillsammans med två andra män misstänkta för grovt miljöbrott och penningtvätt. Vad hon och ledningen får för straff kan vi bara spekulera i. Det man kan säga är att oavsett vad det får för straff så är kryphålet i lagen fortfarande öppet. Miljölagen är idag alltså bristande och ger utrymme för sånt här utnyttjande. Eller som Bella själv skriver på sin blogg: jobba inte hårt, jobba smart.